båtar. Har ni varit på en Ålandsbåt någon gång? Det är en jävla studie i human decay. Det har faktiskt varit, eller ska jag säga faktiskt, det har varit kul att spela. Hoppas ni har haft... Okej. Okay. Inte direkt övertygande, men okej. Okay. Fråga Jocke när han är klar. Ja, vi ska spela en låt till i alla fall. När Jocke är klar. Sen ska vi ta en bärs. Vad är klockan? Vi kör en till. Det här är lite av en, det här är en headbang-låt. Hörde ni vad jag sa? Ska vi åka då? Tack så mycket. Tack för att ni tittade på oss.